Ja, vi vet ju att det är väldigt många fler barn än vi ser som växer upp med vuxna i sin familj, föräldrar eller andra vuxna som har problem med missbruk. Och det är ännu färre barn som får hjälp. De blir inte ens sedda eller upptäckta. Och det här är bakgrunden till ett av de projekt som vi har jobbat med de sista 5 åren som hette BIM, till skillnad från skol-BIM. Och BIM handlar om att socialtjänsten skulle bli bättre på att upptäcka barn i familjer med missbruksproblem och utveckla sitt stöd till dem. Där intervjuade vi 30 barn mellan 7 och 19 år som lever i familjer där föräldrarna har missbruksproblem. Vi jobbade också med 5 kommuner där enheter som jobbar med vuxna och enheter som jobbade med barn fick träffas i en forskningscirkel. Och syftet var ju att de skulle bli bättre på att jobba med familjeperspektiv och att upptäcka och se barn, vare sig man jobbade med vuxna eller med barnutredningar. Att se barn i familjer med missbruk. Och vi intervjuade också 20 föräldrar med missbruksproblem och som hade barn under 18 år då vid intervjutillfället. De här resultaten av det projektet pekade väldigt mycket mot skolan. Och det är inte så konstigt därför att barn relaterar jättemycket till skolan. Och socialtjänsten upptäcker inte så många av de här barnen. Men i skolan finns de. Och det gjorde att vi sökte och fick pengar för ytterligare 3-årsprojekt där vi har jobbat med 5 högstadieskolor för att de ska bli bättre på att upptäcka och ge stöd inom skolans uppdrag. Och samtidigt så intervjuade vi 20 ungdomar ytterligare som är i slutet av sin skoltid. För vi ville veta om skolan visste eller inte visste om de här problemen och vad de tänkte om vad skolan gjorde eller inte gjorde och vad skolan borde ha gjort. Eller vad hade de önskat få för typ av stöd från skolan? Vi vet ju också från registerstudier i Sverige i alla fall att barn till föräldrar med missbruk är överrepresenterade i den grupp som inte klarar grundskolan och inte kommer in på gymnasiet. Och vi vet att klara skolan är väldigt viktig framgångsfaktor för att få ett bra liv, att få jobb och kunna försörja sig. Från en annan studie så vet vi också att barn som växer upp med föräldrar som har vårdats för missbruk under deras uppväxt. När man sen följde upp dem i 30-35 års åldern så visade det sig ganska nedslående resultat. Alltså 4-7 gånger högre risk att själva ha utvecklat missbruk. 3 gånger högre dödlighet jämfört med normalbefolkningen. Och överrisken för dödlighet var helt förknippad med våldsam död. De hade ekonomisk ersättning från samhället. Det var 2-3 gånger vanligare än för normalbefolkningen. Och de var själva aktuella för psykiatrisk vård. Och det var också 2-3 gånger vanligare. Det här gjorde ju att skol-BIM-projektet blev väldigt viktigt. Alltså skolan är en väldigt viktig skyddsfaktor. Jag har varit projektledare på skol-BIM och jag är redan presenterad så vi behöver inte upprepa det. Jag är alltså socialarbetare från början men har doktorerat i socialt arbete och haft förmånen att jobba i de här projekten. Och Sofia har varit med i bägge de här projekten på lite olika sätt men nu senast som utvecklingsledare. Ja. I skol-BIM. Mm. Vi tänkte
först berätta lite grann om resultaten av intervjuerna, för det är liksom de som har legat till grund för vårt arbete med de här fem högstadieskolorna. Eller fyra högstadieskolor, förlåt. Och jag tänkte lite snabbt dra det, för det är en slags viktig kunskap också som man behöver ha för att utveckla sin förmåga att upptäcka och se de här barnen i skolan. Du får gärna hjälpa mig, Sofia. Ska jag sköta den där? Ja, byt bilden. En sån här tydlig upptäckt som vi har gjort, så att säga, eller som blev väldigt tydligt i de här intervjuerna, det är att när man pratar om barn i familjer med missbruk så kan det se ut på väldigt många olika sätt. Och det beror bland annat på att missbruket ser inte ut på ett sätt under ett barns uppväxt. Det börjar någon gång och utvecklas till någonting. Och det kan också innebära att man har perioder av nykterhet. Man försöker skärpa sig och lägga av och så misslyckas man och så vidare. Och barn utvecklas också och upplever föräldrars missbruk på väldigt många olika sätt beroende på vilken ålder man är i. En annan viktig sak som blev tydligt är att ha en förälder med missbruk innebär inte att det alltid är dåligt. Det kan också innebära att man älskar sin förälder lika mycket som vilket barn som helst. Men man tycker väldigt illa om missbruket och de följder det får. Och jag ska säga det också att i våra studier så har vi helt och hållet fokuserat på konsekvenser av missbruk. Vi har inte definierat vad missbruk är, utan det är barnens och ungdomarnas beskrivningar och konsekvenser av missbruk som vi har fokuserat. Selma sa till exempel så här, alltså så försöker de ju alltid. De kan ju inte vara elaka personer bara för att de är missbrukare. De försöker ju göra snällt ibland. Det här gör också att vi vänder oss emot de här stereotyperna som man ibland kan läsa. Att barn är rebeller eller tapetblommor, hjälte och clown. Alltså det här växlar väldigt för samma barn. Det beror på i vilken kontext man är. Man kan vara väldigt bråkig i skolan men vara tapetblomma hemma, eller om man nu ska använda de där begreppen. Och det kan växla över tid. Alla barn berörs. Alltså alla barn påverkas. I de här registerstudierna så konstaterar man att ungefär hälften av alla barn påverkas. De andra vet man ingenting om. De finns inte i den officiella statistiken att de har fått problem. Men vi tycker att vi har förstått att vare sig man visar utåt eller inte sina problem så kan man må dåligt. Och man kan klara sig väldigt bra i livet utåt sett. Men man dras med den här historien hela sitt liv och får jobba med det på olika sätt. Men det syns inte i någon statistik. Så vi menar att det här påverkar alla barn. Att leva i missbruk innebär bland annat för små barn att det tar tid innan man förstår vad man är i för någonting. Mats han sa, ja, jag vet inte tiden men jag känner att han drack mycket och det var liksom, man förstod att något var fel även fast jag inte visste då vad missbruk var. Men man kände ändå att det var ett osunt beteende, att det skulle inte vara så. Och barn beskriver sina föräldrar som att de är inte sig lika. Små barn använder mycket liksom att de somnar och de ljuger och mumlar och sluddrar. Barn beskriver sig som övergivna och försummade för drogandet går före dem. Edith hon säger, jag kunde vakna upp mitt i nätterna av att mamma inte var hemma.
eller Julia som var hos pappa varannan vecka. Han jobbade full. Han åkte dit full. Han var full hemma eller så däckade han. Och det gjorde ju att han stötte bort oss. Att vi liksom försökte ringa bara, pappa, ska jag komma hit i helgen? Ska vi äta middag? Men det var liksom, man fick ingen respons. Barnen beskriver också brist på rutiner. Alltså, mamma brydde sig inte om vad man gjorde som andras föräldrar. De hör ju av sig och säger till när det är mat och när de ska vara hemma. Och ja, men det har inte hon gjort. Det kan också gå våldsamt till hemma. Det kan vara bråk. Det kan bli bråk, säger Lovisa. Det kan vara väldigt stora skillnader om man dricker. Om man börjar bråka jättemycket och då ropa elaka saker och bli bråkig. Och då kan det bli vad som helst. Tanja, hon minns typ så här, när han var påverkad så slog han ju mamma. Alltså det var så här på natten och sen typ så att han typ kastade saker på golvet och sånt. Man hörde ju. Men det kan också vara våld riktat direkt mot barnet. Micke, han utsattes för mordförsök när han var 16. Det var då han försökte döda mig. Han låste in mig på ett rum och tände eld på kåken. Så det säger sig självt att människan är ganska sjuk och liksom slår sönder. Han hade spikat fast rutan också, så det var bara att slå sönder rutan och hoppa liksom från andra våningen. Hur hanterar barnen det här då? Alltså vilka strategier utvecklar barnen för att klara av det här? Vi har kategoriserat det i några olika begrepp då. Bland annat undvikande. Det betyder alltså att man, som ett barn säger, jag går ut eller jag går upp på mitt rum eller jag går därifrån. Eller jag försöker hålla mig borta från förälderns uppmärksamhet. Man var tvungen att lära sig när alla kunde prata och när man skulle vara tyst. En del barn beskriver att de försöker tänka på annat, stänga av. Alltså de gör andra saker. Man håller på med datorn eller man idrottar. Man musicerar, man hänger hos kompisar och så vidare. En del barn beskriver också hur man döljer problemet utåt. Jag menar, jag gick till skolan och så drog jag på den här fasaden att livet lekte, att allting var bra. Så gick jag hem och så söp för morsan antar jag och pappa just då jobbade och kom hem och det var egentligen det. Det var liksom rutinen. Och jag ville inte sätta mig ner och gråta och säga att det här handlar om pappa utan jag tog ut det på andra ställen. Och det betyder att en del barn beskriver det som vi kallar normbrytande mönster eller handlingar. Jag blev kriminell av mig. Jag började tjuvröka och vara ute länge på nätterna. Jag sket i vad morsan sa. Jag var egentligen bara en trotsig tonåring. Barn beskriver också självskadande strategier, ätstörningar och eget missbruk när man blir lite äldre. Föräldrafiering är ett begrepp också som passar väl in. Det innebär att barn tar ansvar som för saker i hemmet som egentligen är vuxnas ansvar. Det är inte att de hjälper till som tonåringar borde göra utan man tar rejält vuxenansvar för småsyskon eller för den missbrukande föräldern. Man är den som får ta hand om föräldern på olika sätt. Man kan också stänga av helt och hållet. Jag blev väldigt avstängd och social. Jag pratade inte med någon egentligen.
Jag gick väl ut och umgicks med vänner när jag var tvungen att göra det. Annars så satt jag hemma och kollade på tv eller något. Hur mådde du i det då liksom? Nej, jag mådde egentligen inte. Jag bara var. Och så lite grann om vilket stöd som man har erfarenhet av och vad man önskar och vill. Och här ska jag referera också föräldrar en del. För det som är gemensamt för barn och föräldrar och som framträder tydligast, det är att man vill att missbruket upptäcks. Att föräldern får hjälp. Några exempel på det. Anna, 16 år, hon sa ja, att han håller sig nykter och blir nykterist. Eller att hon håller sig nykter och blir nykterist. För det skulle ju vända på allting. Det skulle innebära att jag liksom var mer med henne och fick en mamma igen. Och Tanja, hon säger, som är mamma. Tanja, mamma. Jag tackar Gud för att de tog Greta ifrån mig när jag knarkade. Alltså, jag diskuterar inte det, verkligen inte. Och Lotta, 11 år, hon var mer drastisk i sina förslag. Hon sa, man ska anmäla föräldrarna, ta barnen till ett bra hem och skämma bort dem, smälta choklad och ge dem. En annan mamma sa, det är det som är tydligt tycker jag, att vi slank emellan så jävla lätt. Jag hade önskat att man hade vågat ifrågasätta oss mer under resans gång. Och en pappa, han skräder inte orden, han säger, jag tror absolut att man ska ge sig på dem. Det finns ingen anledning att sitta i tystnad. Liksom, vad ska det hjälpa? Det är bara att hänga ut dem. Ett annat tydligt resultat är familjeperspektivet. Och som Judith, hette hon som pratade före oss här, gjorde väldigt tydligt tycker jag. Det är liksom hur viktigt det är att se barnen i kontexten av sin familj. Och det är en ganska vid mening. Och det är väldigt tydligt också när man pratar med barn och föräldrar. Alltså de behöver hjälp var och en. Men de behöver också hjälp som familj. Dessutom finns det annan forskning som visar att för vuxna med missbruksproblem som konfronteras med att det blir problem för barnen är lättare att motivera till förändring, till att försöka söka behandling eller hjälp för sitt missbruk. Och det visar sig också att det är inte bara motiverande utan det också bidrar till att man också lyckas med sin behandling och att man håller sig nykter under längre tid. Och det är avlastande för barnen. Så det betyder att familjeperspektiv, konkret att jobba med det med familjen, är ett win-win-koncept för både vuxna och barn. För både de som jobbar med barn och för de som jobbar med vuxna. Att försöka motivera. Som ett exempel kan jag säga ett citat från en mamma. Skulle jag kunna tänka mig så skulle jag nog ha velat haft det med Tobbe liksom så. Att jag och han får känna att vi hör ihop. Men att vi får stöd och hjälp tillsammans så att det inte blir uppdelat. Där han får hjälp på sitt håll med trappan och jag hjälp på mitt håll. Trappan är en barngruppsverksamhet. Då kanske vi inte möts någonstans alls. Så, den andra föräldern har vi haft anledning att problematisera den här bilden av. Åtminstone är det så i Sverige. Jag vet inte, ni kanske är mer långt framme i Norge. Att man har en tendens att förlita sig på att finns det en nykter förälder så förlitar man sig till att den alltid har förmåga att ta hand om barnet, skydda barnet från den föräldern som har missbruksproblem. Och så kan det vara. Men det är inte givet. För barnen beskriver på olika sätt att den andra föräldern kan må jättedåligt.
har egna psykiska problem efter att ha levt med en människa med missbruksproblem. Barnen vill inte berätta hur det är att vara hos pappa när han super till eller så, därför att då kanske mamma säger att jag får inte åka dit. Man vill undvika bråk mellan föräldrarna, så man säger inte hur det är hos den ena eller den andra. Så det betyder att den andra föräldern, även om man inte har missbruksproblem, kanske inte alltid förmår att skydda barnet. Och sen behovet kvarstår när missbruket upphör. Det är så att när föräldern får hjälp, då visar det sig att barn kan släppa fram sina hjälpbehov på ett annat sätt. Då finns det plats för dem att må dåligt. Så man måste tänka på det, att det är inte löst i och med att en förälder åker på behandling. Det är kanske då det börjar, att man behöver liksom jobba med familjerna. Barnen och föräldrarnas berättelser. I några fall så intervjuade ju vi då föräldrar och barn i samma familjer. Jag tror det var i 9 fall som det var så. Och det man kan säga om det är att det verkar som att barnen är mer sanningsenliga än föräldrarna. Vi har också skrivit några vetenskapliga artiklar i det här projektet, och det finns en om det här, föräldrabarnperspektiven, och det finns en också om den andra föräldern, och även en om efter missbruket, hur ser det ut då för barn. Det verkar också som att barnen är mera ärliga och rättframma och berättar liksom om avvikande beteenden och stigmatiserande händelser under berusningen. De kan berätta om överdoser och suicidförsök och hur övergivna och rädda de har varit och vad de har fått göra och polisingripanden och så. Medan föräldrar inte riktigt kanske orkar prata om detta. Men de gör det inte på samma dramatiska sätt. Och föräldrafiering, att gå in och ta ansvar istället för de vuxna, beskrivs också i högre grad av barnen än föräldrarna, som kanske inte har sett det här. Och skolans förmåga att upptäcka och ge stöd var jag inne på lite grann. Och barnen beskriver detta. Och det var då vi liksom fick syn på också att det är inte så jättestora saker som man behöver göra i skolan för att det ska betyda väldigt mycket för de här barnen. Om vi då går in på nästa bild. Det här är en fyrfältare. De här 20 barnen som vi då intervjuade i skolbim, så var det 10 där skolan, grundskolan, kände till problemen. Men för 10 så kände inte grundskolan till. Och då har vi inte bara intervjuerna som grund för det, utan vi har också tagit in all dokumentation som skolan har haft under de här barnens hela skoltid. Från 63 olika skolenheter. Så vi har jämfört intervjuerna med vad som står i skoldokumentationen. Och utifrån det har vi kunnat gjort den här tabellen. Och av de här 10 där skolan visste, så är det ändå bara 4 som har fått hjälp utifrån de här problemen med missbruk i hemmet. Så nästa bild. Fortsätt, du kan lägga på det. Alltså varför såg inte skolan då? Nej, nu gick det för fort. När skolan inte visste. Där. Nu går jag tillbaka. Så. Ja, vi börjar när skolan inte visste. Varför såg de inte? Ja, det kan ju handla om att barnen fick inte berätta. De har fått förbud att yppa de här problemen utanför familjen.
De har sagt till mig, du behöver inte säga det till någon. Det kan vara att barn döljer. Jag orkar inte prata med folk liksom. Jag vill inte prata med folk. Jag sluter in mig i min egen lilla bubbla. Och det kan också vara att barn har hälsoproblem men skolan ser ändå inte. Som till exempel Vega. Jag har inte kunnat koncentrera mig och sen fick jag astma när jag var liten. Så jag fick hoppa, eller jag kunde inte gå i skolan för jag kunde inte andas helt enkelt. Och då var jag hemma mycket. Men skolan förstår inte och tar inte reda på orsakerna. Och Ester, det här med skolan. Jag gjorde sönder ganska mycket saker. Jag gjorde mycket saker man inte ska göra. Men hon blev inte upptäckt heller. Men det kan också vara att barn verkligen försöker vara jätteduktiga i skolan. Så det syns inte. Man visar inga. Man är helt enkelt högpresterande. Pappa hade problem. Och då tror jag att jag pressar mig själv ännu mer. Till att vara den duktiga tjejen som jag gjorde bra ifrån mig i skolan och gjorde mina läxor. Jag fick alla rätt på proven för att jag ville inte vara till mer börda för mamma. Och så nästa bild. När skolan visste, men ändå fick man inte hjälp. Ja, Selma, hon säger, de frågar ju mig och så, men de sket bara i det liksom. Och kanske var det så att man vågar inte ställa frågor för man vet inte vad man ska göra. Och det är lite det vi har tagit fasta på i våra utvecklingsarbete med skolorna. Det som också är tydligt är att flera av de här barnen, när de kommer till gymnasiet så får de, och det var ju lite förvånande, mer hjälp. De beskriver att de får mer hjälp i gymnasiet. Det kan ju också ha att göra med att man mognar och att man själv vågar be om hjälp. Edith säger från gymnasiet att han, läraren eller mentorn, frågade hur jag mådde i skolan, vad jag tyckte om i skolan, hur skolan behandlade mig. Det var det vi pratade om, inte mina betyg. Och Angelina säger om skolkuratorn som hon träffar på mellanstadiet. Alltså hon tyckte jag var bäst. För hon sa ju verkligen vad hon tyckte. Alla andra, det var ju mer så här, de gjorde sitt jobb för de fick betalt och inte för att de brydde sig. Och Toyni om skolsköterskan. Men så som hon pratade och så som hon var mot mig, det fick mig att känna mig trygg och att jag kunde lita på henne. Och jag tror också det spelar stor roll att ingen av någon annan hade frågat hur det var och ingen annan hade försökt hjälpa till så mycket som hon gjorde. Och slutligen så tänkte jag ge några korta tips från ungdomar till skolan. Och som vi också har skickat med till Skolbim-projektet med de här högstadieskolorna. Precis som det finns fysiska hälsokontroller borde det finnas psykisk hälsokontroll. Känner du oro för någon i familjen så är det bara att ställa en fråga. Och formulerar du på det sättet är ungdomarnas förslag. Känner du oro för någon i din familj? Ta reda på vad som ligger bakom beteenden om elever skolkar eller bråkar. Räkna med motstånd, fråga en gång till. Lite mer ingående kanske, fråga många gånger. Om bemötande, man måste vara försiktig, man får inte vara för på, säger Toyni. Det måste få ta den tid ungdomen behöver. Behandla en som en vanlig elev, tyck inte synd om. Jag går inte i samtal här för att ni ska tycka synd om mig. Visa förståelse och empati. Om man mår väldigt dåligt så känner man om människan är äkta eller inte. Man lär sig det där. Om stöd så säger de bland annat. Ge konkreta fakta och råd. Så här, vad kan man göra? Eller typ så. Men det är inte råd som är det viktigaste, säger Oskar.
Får jag bara lätta på hjärtat lite så känner jag mig lugn. Så har jag känt. Ge beröm även om man inte har gjort något superbra. Och är det för dåligt, ja då får man ju kontakta SOS då. Eller ta det i egna händer. Men prata med eleven. Hur mår du? Informera eleven innan du gör en anmälan. Annars skapar det bara mera stress. Nu ska vi få höra av Sofia hur utvecklingsarbetet var upplagt och vad det gav. Varsågod. Ja, precis. Tack. Som ni fick höra här i den inledande presentationen så har jag jobbat som utvecklingsledare. Jag har varit två utvecklingsledare i Skolbim-projektet. Och jag har jobbat både inom socialtjänst och nu som kurator på skola utöver det här projektet. Då. Jag tänkte bara börja och säga, Karin berättade ju det att det fanns det tidigare BIM-projektet och att resultaten från det pekade på vikten av skolan och också den unika möjlighet som skolan har att upptäcka barn, för att till skolan ska ju alla barn ska ju i alla fall vara där. Och är de inte där så är det en signal också på att ja, någonting kan vara problematiskt. Så. Det finns också en tidigare studie från 2010 som visar att handlingsplan i kombination med kompetensutveckling leder till att man upptäcker fler barn. Och det rörde sig just de barn då som växer upp med missbruk i familjen. Så det blev en jätteviktig utgångspunkt i utvecklingsarbetet. Det var som sagt fyra högstadieskolor som då ingick i projektet. Och det var tydligt från början att när projektet var slut så skulle det då varje skola ha en egen handlingsplan. Och lite då om hur det gick till, så var det så att när de här skolorna hade rekryterats så fick rektor i uppdrag att bilda en lokal projektgrupp på sin skola. Och som sen då fick driva utvecklingsarbetet vidare tillsammans med oss utvecklingsledare som ledde det då. Och den här den lokala projektgruppen, den bestod av lärare och elevhälsopersonal. Och också någon elevnära personal som elevvärd eller så. Så det fanns olika kompetenser från skolan i de lokala projektgrupperna. Och det man också gjorde då var ju att göra enkäter på skolorna med all personal inledningsvis för att veta hur ser kunskapsläget ut? Vad behöver vi sätta in för kunskapsutveckling just på de här skolorna? Hur ser behovet ut? Och också sen då gjordes en enkät på slutet för att kunna mäta, har det skett någonting här under projekttiden? Sen är det ju så att de 20 ungdomarna som forskarna intervjuade, de tillfrågades, kan du tänka dig vara med i en referensgrupp? Och då var det 6 stycken då som ingick i en referensgrupp som kunde tänka sig det här. Och de blev ju som vårat expertteam. Vi utvecklingsledare träffade den här referensgruppen. Vi kunde bolla frågor med dem och sen då med skolan och däremellan. Så det var också en viktig bit. Jag nämnde det där med enkäterna, men det gjordes också då fördjupade intervjuer med några. Man valde ut några av personalen för att kunna titta, ja, fördjupa det lite närmare hur kompetensbehovet såg ut. Och det gjordes också intervjuer med samverkanspartners. Med barn- och ungdomspsykiatrin, skola, socialtjänst. Jag nämnde ju det här med hur viktigt det var med kompetenshöjande insatser och att enkäterna och de här intervjuerna vägledde vad vi då skulle satsa på. Och då hade vi olika föreläsare som kom till skolorna och föreläste för all skolpersonal. Det kom också fram ett tydligt behov av att man önskade, det var framförallt många lärare som önskade, men jag behöver bli bättre på att kunna hantera sådana här samtal och att
var mer rustad för att våga fråga och så. Så då blev det också en kortare samtalsmetodisk kurs där de fick göra rollspel och lite så. Och det var också då specifikt kring att vara just sin yrkesroll som då lärare eller kurator i skolan eller så. Och i Sverige så finns det en organisation som heter Maskrosbarn som vi har samarbetat med i projektet och som har träffat eleverna på våra skolor och också hjälpt oss att kompetensutveckla lärarna. Och det är en organisation som alla som jobbar där har själva växt upp med då antingen missbruk i familjen eller psykisk ohälsa. Och har kunnat dela sina erfarenheter och har också mycket olika verksamhet med chatt och andra saker. Och de har också kunnat bidragit med material som lärarna kan använda sig av i klassen med film och diskussionsfrågor och så. För att kunna ta upp det här i klassrummet. Sen har det varit så Skolverket då, i Sverige, de har haft något som heter 7 timmar om som ett utvecklingspaket. Och då har det innehållit lite olika saker, men bland annat riktat till barn som anhöriga. Och då har det funnits diskussionsfrågor och material under olika rubriker. Jag ska gå in på de rubrikerna sen, men det har varit som en röd tråd för oss i utvecklingsarbetet. För det har varit så att då de här lokala projektgrupperna på skolorna som har ansvarat för att driva utvecklingen framåt på sin skola, de har ju fått stöd av oss utvecklingsledare på det sättet att vi har ju träffats då tillsammans under projekttiden var femte, var sjätte vecka, regelbundet under projekttiden. Och när vi haft de här mötena så har vi då haft det 7 timmar om som mötesstruktur. Och då har det ju, och det har ju då hela tiden funnits den här tanken om att det här ska bli en handlingsplan sen. Och vi har kunnat bearbeta de olika rubrikerna under de här mötena. Och sen då kompetensutvecklingsinsatserna har riktat sig till all personal. Så såg det ut. Och sen har det också innehållit, och vi har haft samverkansmöten med socialtjänsten och då har vi tagit upp sådana saker som har varit problematiskt i samverkan, skola, socialtjänst. Och då har skolpersonal varit med och så har vi kunnat diskutera de bitarna. Hur kan vi hjälpas åt? Vad kan vi förbättra? Och vad tar vi med från det sen då till handlingsplanerna? Vilket skedde sen då. Så att det har liksom varit en process där hela tiden har varit tydligt vad målet är, men det har varit olika insatser under vägen. Och under då, här framme ligger lite material sen som ni kan få ta, men någonting vi kom fram till tillsammans med referensgruppen och med skolorna var att det fanns ett behov av att man önskade ha någon broschyr eller något liknande i skolan. För att handlingsplanerna ska ju då personalen ha, men någonting som riktar sig till eleverna. Och då fick vi hjälpa Maskrosbarn att göra en broschyr där det står vad man har för rättigheter och vart man kan vända sig för stöd och hjälp, både inom skolan och utanför. Har du det jobbigt hemma, heter den. Och den finns på våra projektskolor och det finns exakt om man vill titta på hur den ser ut. Så. Ja, jag sa att jag skulle gå in lite mer på de här rubrikerna. Det som då var våran mötesstruktur blev också rubrikerna sen till handlingsplanen och innehållet i den. Med en liten skillnad, och det var att man kom fram till ganska tidigt att det behöver ju också finnas direkt en mera, ja men så här gör vi om det är akut. Och att man börjar handlingsplanen med just den här som en akut ruta. Blev det då först på handlingsplanen. Med viktiga telefonnummer och sånt och hur vi på skolan ska agera om vi hamnar i ett akutläge. Och sen kommer då de här upptäcka, samtala, samarbeta med hemmet, stöd inom skolan, information och stöd utanför skolan, anmälan och samverka med andra instanser. Och
Det var lite, man kan tänka sig de här handlingsplanerna lite som en tratt. Att först är det ganska brett. Man kanske ser olika signaler i skolan på att hur mår det här barnet? Eller ja, olika tecken på det. Och då kanske man inte vet riktigt vad det rör sig om. Och då pratar man om upptäckarfasen. Att närmare kartlägga vad det handlar om. Och att då handlar det mycket om, under den rubriken, då sen i handlingsplanen, att hur gör vi inom skolan för att kunna lägga pussel tillsammans? Om idrottsläraren har en pusselbit, kuratorn har en pusselbit, hur gör vi för att sammanfoga pusselbitarna så att vi får en helhetsbild och kan upptäcka och hjälpa till på bästa sätt? Och då kommer vi ju naturligt in på samtal, alltså med nästa rubrik. Och hur tar vi upp de här frågorna? Där kom ju Karin med det här exemplet då som kom från ungdomarna själva. Att, ja, men fråga, är du orolig för någon i din familj till exempel? Och andra sådana tips. Hur gör vi? Och också, hur bygger vi in strukturer för de här samtalen? Som på någon skola har skrivit in då i sin handlingsplan under den här rubriken. Att, ja, men vi ska se till att när vi har utvecklingssamtal så frågar vi, så har vi ett förberedande samtal med eleven. Och då frågar vi också, hur mår du och hur har du det? Och, alltså sådana frågor, att mer komma in på det och inte bara ämnesmässiga så. Och någon skola la in att vi ska gå igenom den här broschyren då med alla elever så att de har fått någon som grundinformation. För att bygga strukturer så att det inte faller på att några slutar och sen så försvinner kompetensen och det här viktiga arbetet inte fortsätter. Samarbeta med hemmet. Och där är också, hur tar man upp såna här frågor när det finns en oro? Hur pratar man med föräldrar? Och hur kan man tänka kring föräldraskap? Och vart hamnar vi som skola i det här? Och stöd då inom skolan. Många lärare, det kom fram i enkäten också, i intervjuerna, att man som lärare många gånger kände sig ensam. Att, ja men... Okej, om jag frågar så får jag höra och så vet jag inte vad ska jag ha svaret och vad gör jag då? Och jag är helt själv med det här. Men att då hur man tydligt tar hjälp av elevhälsan inom skolan och hur man på ett bra sätt kan hjälpas åt i det och att man inte ska känna sig ensam. Och det var ju något som referensgruppen också pratade om, att ja, men vadå? Varför? De är ju många som jobbar i skolan. Varför hjälps de inte bara åt? Så. Och information om stöd utanför skolan. I de här handlingsplanerna så står det då lista. Men vart kan man vända sig någonstans? Och det var någonting som var väldigt viktigt för många skolpersonal. Just för att man kände att om jag får veta något så vill jag veta vad jag ska göra av svaret. Där kanske det bara handlar just där och då att verkligen lyssna och ta emot. Men att man kunde vara tryggare i att lyssna och ta emot om man också visste vad ska jag göra sen. Och det här med anmälan. Det blev ju mycket diskussioner om det, att anmäla till socialtjänsten. Och vi hade de här samverkansmötena som jag nämnde. Och där det var skolpersonal som hade en oro. Ja, men det händer ändå ingenting om jag anmäler och prata om vikten om varför man ändå behöver göra en anmälan och vart går gränsen för när det behöver göras och hur involverar jag barnet som man inte känner att så att barnet får information, som Karin var inne på, och samverkan med andra instanser. Där var det också så att i flera av handlingsplanerna så skrev man in tydligt då att ja, men vi ska se till att då trappan då, som till exempel är en gruppverksamhet då i Uppsala där de här skolorna, eller flera av skolorna låg, att man kunde bjuda in dem varje år eller de motsvarande föreläsare eller sådär. Så hur hjälps vi åt?
För barnen och ungdomarna bryr sig inte om våra organisatoriska gränser. Och vi behöver hjälpas åt. Så, och de här handlingsplanerna, det ligger några rapporter här då, vår slutrapport i projektet. Och längst bak i den så finns alla de fyra handlingsplanerna i sin helhet. Så att de kan man titta närmare på om man vill veta liksom vad konkret stod det. Så där kan man verkligen få konkreta exempel på ja, men hur ska man själv kunna göra då på sin skola om man jobbar i skolan. Men hur gick det då med utvecklingsarbetet i projektet? Jo, alla skolor har fullföljt enligt plan. Vilket är jätteroligt och känns väldigt bra. Det är ju så att det är alldeles för tidigt för att kunna påvisa någon ökad upptäckt. Det här är ju saker som tar tid. Och det här har ju handlat om att bygga strukturer för att öka upptäckt. Men det är ju ingenting som efter den här tiden att man skulle kunna förvänta sig att se en ökad upptäckt redan. Ökad medvetenhet hos personal kunde man ändå se då, i de här enkäterna som gjordes på slutet. Det var någon som uttryckte så att jag har blivit mer medveten om att ett barns beteende kan bero på omständigheter hemma. Och bara den, jag tänker att det säger också någonting om utgångspunkten att det här har ju varit en väg att vandra för att överhuvudtaget börja upptäcka och se de här barnen. Och också då att skolpersonal i högre utsträckning uppmärksammar det här mer och att vid misstanke att man det här som jag pratade om att lägga pussel då, tillsammans. Att man tycker att man hade blivit bättre på det och tänka på det här. Att det här kan ju också vara någonting som det handlar om. Och projektet tog slut nu vid årsskiftet. Och det är ju nu det egentligen det riktiga arbetet börjar. Nu finns handlingsplanerna, de är skolornas och de fortsätter sitt arbete. Och jag har haft kontakt med några av skolorna och jobbar på en av skolorna. Och de har ju gjort så att de har en elevhälsoplan. Och den här har lagts som en bilaga till deras elevhälsoplan som de ska följa. Och det står vem som ansvarar för att se till att uppdatera planen och se till att den är aktuell med rätt kontaktuppgifter och så. Och att man gör det som man då bestämde att man skulle göra. Ja, och de som har ingått då i skolan som har ingått i projektet, de har kommit med lite viktiga, ja men med många, men här är några i alla fall av tipsen från dem. Och det är just att det är viktigt att implementering ges, att det ges utrymme och tid. Skolan har ett stort uppdrag och mycket som ska rymmas inom det. Så, men att det här behöver få ta tid. Och just det här då med att det är viktigt att vem som är ansvarig för implementeringen så att det inte faller och att det är en roll, att det inte är en specifik person för den kanske slutar. Och sen att man kunde se då att just med de här projektgrupperna att de på de skolor där de var lite färre så var det lite känsligt för det hann ju också på skolor sluta personer under projekttiden och att ja, man behövde vara, inte vara för få helt enkelt. Så de som hade lite större grupper, de var liksom, ja, men 8-10 stycken, tyckte att det gick bättre att bära det här då, tillsammans än där de var lite färre. Och att det behöver bli en del av arbetet för alla. Och det är ju det som var också tanken med det här, att det fanns olika, att det inte bara var elevhälsan som satt i en grupp och pratade om det här, utan att det var representanter från all skolpersonal. Och sen var ett tips också, men ta någon av våra handlingsplaner, titta på den, gör utifrån det en egen handlingsplan på eran skola. Det var ett konkret tips som de kom med.
Och att bjuda in föreläsare för eleverna. För det blir också en del av det här med det viktiga att inte känna att det är bara jag som har det så här hemma. Så det är egentligen ett stort och ett vanligt förekommande problem. Och att där har ju skolan, i både hur man väljer vilka böcker man läser i skolan och så. Att, eller att just bjuda in föreläsare, att man kan visa på att men det här, du är inte ensam. Och våga fråga och våga se. Precis som Karin var inne på, det är ju precis de eniga med ungdomarna som har intervjuats. Och samverka och lägg pussel. Ja, lägg pussel, det har blivit som ett mantra genom hela projekttiden. Så att sammanfoga pusselbitarna. Ja, det var allt jag hade att säga. Och det känns som att vi har tiden ganska bra, men nu finns det utrymme för frågor. Om det är någon som undrar någonting. Hej Christer, tack för fint föredrag. Vad har lärarnas reaktioner och elevernas reaktioner varit på det här? Ja, lärarnas reaktioner har varit väldigt positivt. Det har varit så att inledningsvis så var det inte rakt igenom positiva reaktioner, för att det kom reaktioner då som att ja, men vi har så mycket och ska vi hinna det här också? Och, men sen när man jobbat med det och insett att ja, men det här har vi ju ändå att hantera och nu kan jag få stöd och hjälp med att hantera det, så har reaktionerna varit väldigt positiva. Och eleverna, de här föreläsningar som riktar sig till eleverna, har ju eleverna varit väldigt positiva till. Mm. En viktig sak som vi har haft med oss hela tiden när vi skulle rekrytera skolorna och motivera för det här har ju varit att det handlar, vi vill inte att skolorna ska göra någonting annat än det de ändå har i sitt uppdrag, nämligen att alla elever ska klara skolan, kunskapsmålen. Och för att alla elever ska göra det, och även de här barnen som har missbrukande föräldrar, då måste man se dem för att kunna ge dem rätt stöd så att de klarar. Så att det finns incitament för skolan att faktiskt upptäcka och ge rätt stöd. Och menar vi, det behöver inte alltid innebära så jättemycket från skolan. Det är ganska små saker. De stora sakerna ska ju socialtjänsten göra. Och då handlar det om att samverka. Man vet ju att det här med måluppfyllelse och frånvaro är väldigt nära sammankopplat så, och att då se ja, men vad rör sig bakom en stor frånvaro istället för samtalen att nu behöver du skärpa dig och vara här. Sådana diskussioner har vi ju fört. Okay. Mm. Det blir väldigt spännande att se på evaluering och utvärdering här framöver. Har ni några målpunkter när ni ska se och när ni tror att ni kan se mer eventuella resultat? Ja. Ska vi se om det då? Alltså vi hade stora planer och vi har sökt pengar för implementering och utvärdering av de här projekterna och få fortsätta och även sprida erfarenheterna. Och vi har sökt på flera håll men vi har inte fått någon fortsättning, tyvärr. Så vi hade verkligen önskat det, för det här behöver vi följa på sikt. Lycka till, tack. Tack. Vår slutrapport finns också att ladda ner om man vill. Det är bara att googla på rubriken. Shit, den här människan bryr sig om mig. Ja. Och sen har ni de här, för jag antar att OH-bilderna kommer ut på något sätt. Ja. Och ta gärna en av rapporterna vi har med oss. Jag vill inte släpa hem dem. Och en broschyr om man vill. Tack för att ni lyssnade. Tack.